Ja, klockan är 4:01. Det kommer fortfarande in några personer, men det finns platser, några få platser här framme om det behövs, och så tror jag det finns några fällstolar till. Då hälsar jag er alla välkomna hit. Jag heter Andreas Bergström och är vice vd för Tankesmedjan Fores, där ni befinner er. Tankesmedjan Fores är en grön och liberal tankesmedja som har funnits i drygt 5 år. Vi arbetar med frågor som migration och integration, miljö, klimat, ekonomiska reformer och digitala fri- och rättigheter. Vi ger ut publikationer, anordnar seminarier och försöker på olika sätt att påverka politiken och det politiska samtalet för bättre, klokare och mer liberala och gröna beslut. Det är väldigt trevligt att se att det är så många här. Det här är en del i ett större projekt som löper över ett år, som handlar om Europas ekonomiska kris. Vi har haft 3 seminarier redan tidigare. Ett om hur Baltikum har tagit sig fram ur krisen. Ett lite bredare seminarium vi hade i Almedalen om vägar framåt ur eurokrisen. Och så hade vi ett seminarium för ett tag sedan om bankunion, som ett av kapitlen i dagens bok handlar om. Vi kommer också att längre fram, den 15 januari, så kommer vi ordna en större konferens med internationell medverkan där vi försöker blicka ut lite över Europa och titta brett på Europas ekonomiska kris. Dels själva eurons problem som vi kommer att prata mycket om idag, men även om tillväxtkris och andra utmaningar för Europa. Jag ska egentligen inte vara mångordig här. Det är fortfarande ganska mycket rörelse här med kameror och annat, så om allting kommer på plats så är jag glad att vi kan dra igång sen. Det här filmas och kommer läggas ut efteråt på vår YouTube-kanal. Man kan hitta det både via fores.se och via YouTube. Därför är det också bra när det blir utrymme för frågor efteråt, för det blir det. Då är det bra om man använder en mikrofon som vi skickar runt, för annars så kommer det ju inte med på filmen. När vi är klara, vi kommer ha ungefär 1 timme presentation och 1/2 timme för diskussion här framme och frågor från publiken. Sen så vidtar hur många frågor man vill till vem man vill, för att då skjuter vi undan stolarna mot väggarna och minglar. Då kommer det finnas bubbel och snittar och ni är välkomna att stanna. Ja, så länge ni känner att det är trevligt att vara här helt enkelt, eller tills vi tröttnar och slänger ut er. Då så, mobiltelefoner, ja. Om man har sin mobiltelefon framme så går det jättebra. Jag kommer inte bli arg och tro att ni sitter och surfar på Facebook, utan då tror jag att ni sitter och twittrar med hashtaggen Fores, så att alla människor som följer oss kan se vad som pågår här. Därmed så ska jag lämna över. Om du vill presentera författarna också, så känns det bäst så, eller ska jag göra det? Ja, du känner dem minst lika bra, men eller mycket bättre. Ta det du. Då lämnar jag över till redaktören för dagens alldeles utmärkta bok, som jag är mycket stolt över att vi får ge ut på Fores. Det är Hans T. Söderström som sitter i vår styrelse förstås, men kanske framförallt då är professor på Handelshögskolan och varit mångårig chef för SNS. Välkommen Hans. Du har egen mikrofon. Över till dig. Jag vet inte om det behövs. Hörs det någonting mer nu? Nej. Jag är inte säker på att den här fungerar, men å andra sidan, hörs den? Ja, det är någon som vinkar där bak, vilket betyder att det hörs något. Ja, jag har alltså haft den grannlaga uppgiften att redigera den här boken och sätta ihop den. Om den är bra eller inte är väl ni som ska avgöra idag. Men några av oss tycker att den är ganska bra. Man kan fråga sig, varför kommer vi med en sån här bok just nu? Och det finns många skäl till det, tycker vi. Det första är att eurokrisen långt ifrån är över. Jag inleder i mitt första kapitel med några glada ord om
vad som kom för siffror för andra kvartalet, och det plötsligt slog lite ljusare ut för eurozonen. Men åtminstone journalisterna här i sällskapet vet att det har kommit siffror idag från Eurostat som visar att tredje kvartalet var inte alls lika roligt som det andra. Det finns otroligt mycket problem kvar inom hela eurozonen. Och det är problem som inte löses av en konjunkturuppgång som kan komma. Har man statsskulder på långt över 100% i ett antal av de här länderna, så arbetar man sig inte ur det, bara över en konjunkturcykel. Och även de nivåer på arbetslösheten vet vi ju erfarenhetsmässigt att de har en tendens att bita sig fast ju längre de håller i sig. Så ett första skäl är att ha den här boken är att eurokrisen långt ifrån är över. Det andra skälet är ju att Sverige på ett antal olika sätt berörs av eurokrisen. Vi har ju valt att stå utanför euron. Men vi påverkas naturligtvis dels genom utrikeshandel och den allmänna europeiska konjunkturen. Finland, som länge såg positivt ut som ett viktigt land för vår utrikeshandel, såg ju länge ganska positivt ut, och jag har mycket kontakter med Finland, och det talades om att titta, vi klarar oss ju jättebra trots att vi gick in i euron. Men nu har de plötsligt gått in i väggen och står inför väldigt stora problem. Men självklart, hela euroområdet är ju vårt viktigaste utrikeshandelsmål, och så att den vägen kommer det in ett allvarligt problem. Det är också kanske inte lika utpräglat, men även genom det finansiella systemet. Själv ser det långt ifrån som uteslutet att vi hamnar i en stor europeisk finanskris här framöver. Kanske i samband med att man börjar göra den genomgång av bankernas balansräkningar som nu ska genomföras. När man börjar titta på allvar hur mycket non-performing loans som finns inom det europeiska bankväsendet. Och det vi påverkas också genom att vi självklart är med i en mängd EU-beslut som ska tas om hur man ska försöka hantera den här krisen och så småningom förhoppningsvis ta sig ur den. Det är frågan om Sverige ska vara med i olika räddningsoperationer och Sverige ska ställa upp med när det gäller bankunionen som vi kommer att höra en del om här och så vidare. Det krävs alltså en mängd kloka politiska beslut även i Sverige. Och för den sakens skull så behövs det en god analys, och det är vad vi har försökt åstadkomma med den här boken genom att samla ett antal som vi anser mycket sakkunniga ekonomer på det här området. Men det kräver inte bara en god analys, utan det behövs också en god folklig förankring för de beslut som behöver tas. Och vi är många av oss som tycker att eurodebatten i Sverige är ganska bedrövlig. Oftast så klassificeras folk som för och emot euron, och sen är det slut med det. Medan det här är ju ett stort och mycket besvärligt problemkomplex. Och vi tror att det behövs en mycket bättre folklig förståelse för vad som krävs för att ta sig ur den, för att Sverige ska kunna fatta rätt beslut i de här sammanhangen. Jag ska inte gå in på den här bilden som finns i boken, men den ger en illustration av hur pass komplicerad eurokrisen är. Alltså att den består av en bankkris, en statsskuldskris och en makroekonomisk tillväxt- och produktivitetskris. Och som ni ser på de här pilarna så är alla de här tre kriserna inbördes beroende. Jag tycker det här är ett väldigt pedagogiskt sätt att skildra det på. Den finns återgiven, den här bilden, i Per Wiséns uppsats, men den är hämtad från en amerikansk artikel i Brookings Papers on Economic Activity. Om vi bara som exempel talar om statsskuldskrisen, som är den som väldigt mycket är fokuserat på, så leder ju den till åtstramningar
för att få ner budgetunderskotten. Vilket i sin tur leder då till en tillväxt- och produktivitetskris i resten av Europa. Och som i sin tur innebär att BNP utvecklas så svagt att det är väldigt svårt att få ner statsskuldskvoterna. Å andra sidan så innebär ju statsskuldskrisen att det är en stor risk för att bankerna hamnar i svårigheter eftersom de har en så hög stor andel statspapper. Och det så att bankkrisen i sin tur förvärrar statsskuldskrisen om bankerna går omkull, då tvingas ju staterna gå in och stötta bankerna. Det var ju så Irland fick sin mer eller mindre över natten en väldigt stor statsskuld från ett mycket gynnsamt utgångsläge därför att man lovade att rädda de irländska bankerna. Så att, och den här bilden kan man begrunda sen. Jag ska inte ta upp tid med att gå igenom den i sin helhet. Utan istället bara tala om vad den här boken innehåller då. Och det är det vi ska försöka presentera här idag. Jag har skrivit en inledning till det hela och ett försök till att också sammanfatta en del av budskapen i de olika kapitlen. Stefan de Wilder, som inte är här idag men som kommer att uppträda på video, är det så? Och presentera sitt kapitel. Han har ju skrivit en bok som kom för något år sedan bara om eurokrisen. Och det är ju välkänt att han är en mycket skarp eurokritiker i sin helhet. Vi har försökt att hitta en balans mellan de som är kritiskt inställda till euron och de som har en mer positiv inställning. Men det är inte så man ska dela in de här kapitlen. Det är analysen som är det viktiga. Harald Edqvist som sitter här och är forskningsledare vid Fores efter att ha varit tidigare på SNS och Institutet för näringslivsforskning. Forskare med produktivitet som specialområde skriver ett kapitel om huruvida eurokrisen har sin grund i en konkurrenskraftskris, alltså att olikheterna i konkurrenskraft mellan euroländerna är det som har skapat problemet och i så fall hur. Lars Calmfors tror jag ni alla känner till, professor vid Institutet för internationell ekonomi, regeringens EMU-utredare och även utredare av finanspolitiken vid en anslutning till euron, har skrivit ett kapitel som går igenom de olika förslag som finns nu på hur man ska ta sig ur eurokrisen och deras möjligheter att fungera. Per Wissén, liksom jag själv, adjungerad professor på Handelshögskolan, jag i nationalekonomi, Per i finansiell ekonomi. Per har ju en lång bakgrund som aktiv i bankvärlden. Han har då skrivit ett kapitel som frågar om en bankunion kan vara lösningen på eurokrisen och går igenom vad en bankunion skulle innebära och också problemen med att få igenom en bankunion. Och slutligen så Nils Lundgren, som ju, ni ju väl känner till som skapare av Junilistan och EU-parlamentariker för Junilistan under ett antal år. Numera kallar man dig fristående debattör, men med en lång forskarbakgrund både på Institutet för internationell ekonomi och på Konjunkturinstitutet och på flera andra håll. Chefekonom i Nordbanken. Nils tar ett lite större grepp över hela beslutsfattandet inom EU och centraliseringen och möjligheten att decentralisera beslutsfattandet inom EU. Med detta så överlämnar jag då ordet till Stefan de Wilder som ska uppträda i bild och ljud, hoppas vi. Ja, hoppas vi att vi lyckas lösa tekniken här. Nu kommer alltså helt enkelt följa en. Det kan
kapitel i antologin som heter Har euron någon framtid? Jag kan börja med att säga att jag tillhör de som är väldigt kritiska mot bildandet av euron redan för 10 år sedan. Jag stod på nej-sidan, men det är ingen skadeglädje jag känner nu när jag ser hur illa det går. Snarare en slags ilska och frustration över att det har blivit ännu värre än vad vi trodde. Och jag kallar inledningen av mitt kapitel Bildandet av EMU som kanske det värsta, dyrbaraste ekonomisk-politiska misstaget i modern tid. Och ska man sammanfatta innehållet i min lilla kapitel så är det att EMU är en klubb med fel medlemmar och en inkompetent styrelse. Jag tror om jag tar den första delen så handlar det om de mänskliga, politiska och ekonomiska kostnaderna av EMU. Och vi kan börja med ekonomiskt. Vi har i krisländerna idag 5-6 år av sjunkande BNP. I Grekland har BNP sjunkit i 6 år idag. Det är det värsta exemplet. Men vi har också en arbetslöshet som närmar sig 30% i länder som Grekland och Spanien. I Portugal går 89 arbetssökande i genomsnitt på varje ledigt jobb. I Grekland flera hundra. Så det är en katastrof för den unga generationen som var ungdomsarbetslösheten överstiger 50%. Väldigt många unga tappar modet, de försöker emigrera från Spanien och Portugal, flyttar många till de gamla kolonierna i Latinamerika och i Mosambik och Angola. Och vi ser hur runt om i krisländerna pluggar man tyska och till och med norska och svenska därför att man får inga jobb. Så det är den mänskliga aspekten och ekonomiskt. Sen kan vi se politiskt också, vi har sett att bildandet av EMU de senaste 10 åren har präglats av växande motsättningar mellan och inom länderna. Mellan länderna ser vi hur tyska klagar på lata greker och greker drar upp Tysklands nazistiska förflutna. Det är förfärligt att se de stämningar som byggs upp i Europa sedan eurokrisen briserade. Och det är fruktansvärt att höra nordländerna, och där inkluderar jag även Sverige fast inte med EMU, höra hur vi mobbar krisländerna och hela tiden säger skärp er, ta er i kragen, ryck upp er. Och samtidigt då som krisländerna hackar på oss. Inom länderna kan vi också se motsättningarna skärpts. Vi ser ett växande politikerförakt. Vi ser ledande politikerna möts av oerhört lite förtroende. Opinionsundersökningarna är väl nere nu på sådär knappt 10% av stöd till många regeringspartier i Europa. Och vi ser också främlingsfientliga och nationalistiska krafter breda ut sig i krisens spår. Allt det här beror naturligtvis inte på euron, men ganska mycket menar jag. Jag blir djupt bedrövad. Jag hade aldrig trott att jag skulle behöva uppleva ett Europa i ett sånt bedrövligt skick som vi ser idag. Nå, vad är problemen då? Vad är orsakerna? Jag kan börja med några av konstruktionsfelen. Och det första är väl då att man tog in alldeles för många medlemmar. Jag tror alla idag är överens om att Grekland skulle aldrig blivit medlem. Inte Italien med sina svaga institutioner. Och ju fler medlemmar man har i en sån här förening, desto större risken att det går dåligt. Ekonomer talar ofta om en optimal eller i alla fall väl fungerande valutaunion. Och då kräver man ju då att länderna ska gå ungefär i samma takt när det gäller ekonomisk tillväxt, framförallt inflation och produktivitet. Konkurrenskraften ska vara ungefär oförändrad. Vi ska ha någorlunda väl synkroniserade konjunkturrörelser. Vi ska ha väldigt hög rörlighet på arbetskraften. Vi ska också ha mekanismer som gör att man kan stödja länder i kris. Ungefär som det svenska kommunutjämningssystemet. Alltså rika kommuner ger till de fattiga. Det tyskarna kallar transferunionen, alltså man överför resurser till länder i kris. Inget av dessa krav är uppfyllt inom EMU. Tvärtom så har man stadgar som direkt förbjuder krishantering. Jag ska inte gå in på allt som krävs, men jag kan bara säga att EMU har tagit in medlemmar som är oerhört olika när det gäller ekonomisk utgångsläge, kvaliteten på institutionerna och inte minst inflationen. Och det är det som har skapat så stora spänningar. Länderna har inte gått i takt. Vad är problemet med konstruktionen då? Jag kan börja med länder som är med i en valutaunion, de delar ränta och valuta. Jag kan börja med räntan. När dagens krisländer kom med i EMU så sjönk räntan dramatiskt. Därför att många trodde att EMU är en garanti mot statsbankrutt. Alla länder i EMU ska alltid kunna fullgöra sina betalningar. Den ränta som ländernas affärsbanker får låna från Europeiska centralbanken, ECB, är alltså densamma. Det här gjorde att länder som Irland och Spanien och Portugal och Grekland tyckte att nu kan vi låna, det jättebilligt, räntorna hade sjunkit. Och observera att länder som är överhettade, där vi har hög inflation, där kommer ju realräntan att vara negativ, vilket flera av dagens krisländer upplever. Alltså den ränta man betalar är lägre än inflationen. Och det här är vad jag har kallat en inbyggd perversitet i en valutaunion. Att länder som behöver skära ner
statsutgifter, framförallt dämpa inflationen, strama åt ekonomin, de har den lägsta realräntan. Och det är klart, det gynnar uppkomsten av bubblor av olika slag. Och det är det vi har sett i länder som Irland och Spanien. Bostadsbubblor, fastighetsmarknaden blev överhettad. Men eftersom man hade en så väldigt låg ränta på grund av EMU, så kunde man inte slå till bromsarna riktigt. Man hade gemensam penningpolitik. Man kunde inte strama åt penningpolitiken genom att höja räntan. Så bildandet av EMU är en direkt orsak till att vi fick så stora bubblor. Man kan få bubblor i alla fall, naturligtvis, och många länder har fått det. Men det här underlättade uppkomsten av bubblor. Och vi ser också i länder som Grekland och Italien som har haft problem länge, svag produktivitetstillväxt. Där utnyttjar man också den offentliga sektorn, började låna väldigt mycket pengar därför att det var så billigt. Så vi har i krisländerna väldigt mycket privata kapitalströmmar som destabiliserade ekonomierna, byggde upp bubblor, men också den offentliga sektorn som lånar för mycket. Och det andra är att man har en gemensam valuta. Och det är ju ett problem. Om vi tittar på Tyskland till exempel, som hade underskott i utrikeshandeln när EMU bildades, men sen genomgick en slags åtstramningspolitik, låga lönekostnadsökningar och en enormt snabb produktivitetstillväxt. Exportindustrin i Tyskland har gått som tåget de senaste 10 åren. Och det är inget kul att dela valuta med Tyskland, som har en sån extremt stark konkurrenskraft. Och speciellt trist är det om man inte sköter sin ekonomi utan får hög inflation, ogynnsam kostnadsutveckling. Och det är det som krisländerna fick. Om vi tittar, och nu kommer jag in på det stora strukturella problemet i EMU. Det är skillnaden i internationell konkurrenskraft mellan länderna. Vi har alltså Tyskland som har enorma överskott i sin utrikeshandel. Det har gått om Kina nu som det land i världen som har det största absoluta överskottet i utrikeshandeln. Och sen har vi ett stort antal underskottsländer. Och i de här underskottsländerna, där kan vi se hur inflationen förstörde ländernas konkurrenskraft om man delar valuta med Tyskland, och följden blev växande underskott i utrikeshandeln. Och när krisen bröt ut så hade alltså de här dagens krisländer gigantiska underskott i sin utrikeshandel. Och vad leder det till? Försämrad konkurrenskraft, det var ett symptom på det naturligtvis, men också sjunkande sysselsättning, utslagning av industrier, både exportindustrin som fick svårt att konkurrera. Och här kan vi jämföra med Sverige när vi gjorde dumheten att låsa vår valuta i början på 90-talet. Och vi fick till med problem på hemmamarknaden. Så droppen var nästan i Grekland när man började upptäcka att det var billigare att importera olivolja från Latinamerika än att köpa grekiskt producerad olivolja. Det är ett uttryck av många för att konkurrenskraften var underminerad. Men tyvärr tolkar man ju inte EU-kommissionen och ECB och de som är ansvariga för krishanteringen det här som det stora problemet. Utan man sa att det stora problemet är finanspolitiskt lättsinne. Man har alltså levt över sina tillgångar och man måste strama åt. Men om vi tittar på budgetsituationen i krisländerna så ser vi att flera av dem hade faktiskt överskott 2007 innan den globala finanskrisen slog till. Och väldigt många av dem hade mycket små underskott. I genomsnitt hade dagens krisländer ett underskott i statsbudgeten som var mindre än 1% av BNP. Nej, men ett par år efter krisens utbrott och efter några års krishantering så ser vi hur budgetunderskotten ökade lavinartat. Det är tvåsiffriga tal i flera av länderna. Och av det kan vi dra den slutsatsen att det var inte budgetunderskott som var orsaken till krisen, utan det var krisen som skapade budgetunderskotten. Och det är ungefär samma sak som i Sverige i början på 90-talet. Vi hade faktiskt överskott i statsbudgeten 1991. Och sen kom krisen och då fick vi 12% underskott. Så man kan säga att det typiska i sådana här finanskriser, det är att det är de privata kapitalströmmarna som skapar de stora underskotten. Och när en bubbla spricker så går vi från kanske balans i statsbudgeten till underskott. Så jag tycker diagnosen har varit felaktig. Man talar hela tiden om en skuldkris. Vi borde tala om en kris för konkurrenskraften i länderna. Jag vill också säga några ord om framtiden, upplösningen av det här. Jag tror och hoppas att EMU inte kommer att överleva. Det är för mig katastrofscenariot att EMU fortsätter att hanka sig fram ett antal år till med 17, kanske 18, 19, 20 medlemsländer. Och vi kommer då att se en period av växande motsättningar inom och mellan länderna, strul, åtstramningspaket, folkliga protester, regeringskriser och en rad otrevligheter av det slaget, utan att ländernas befolkningar riktigt att dels få vara med och bestämma, för det är inte de som bestämmer, och också se något ljus i andra änden av tunneln. Så det är katastrofscenariot för mig. Finns det något positivt scenario då?
Nej, alltså inget scenario är särskilt trevligt. Det måste jag erkänna. Vi rör oss på okänd terräng. Därför att vi aldrig sett tidigare att 17 ganska rika eller rika länder har slagit sig samman med en gemensam ränta, gemensam valuta, gemensam penningpolitik i en valutaunion. Vad händer när den spricker? Det vet vi inte. Men om vi tittar historiskt, vad har hänt? Det finns massor med exempel tidigare på spruckna valutaunioner och också att länder har övergett en fast växelkurs, liksom Sverige gjorde 1992. Vad säger oss den historien? Den säger oss att i regel har gått väldigt bra. Man har haft ett halvår eller ett år av ekonomisk kris, turbulens, men sen har återhämtningen gått oerhört mycket snabbare än vad olyckskorparna sa. Och olyckskorpar har alltid funnits. Det fanns under guldmyntfotens tid. Alla sa att det gäller att försvara guldmyntfoten till varje pris. Politiker från höger till vänster slog fakt om guldmyntfoten. Det går åt pipan om vi lämnar guldmyntfoten, sa man. Ungefär som Angela Merkel idag säger, faller euron faller Europa. Historiskt visar det sig att alla de här olyckskorparna har haft fel. Återhämtningen har gått mycket snabbare. Och idag finns det ingen i Sverige, nästan, som tycker att vi borde klamra oss fast, ha klamrat oss fast vid den fasta växelkursen som vi släppte 1992. Idag är väl lika många överens om att vara klokt som det var före, innan vi gjorde det, som då tyckte att det var vansinnigt, därför att det skulle vara en katastrof för nationen att släppa den fasta växelkursen. På samma sätt ser vi i Europa idag hur alla talar om, ledande politiker, att vi måste försvara euron. Men erfarenheterna visar att det går mycket bättre. Och det bästa scenariot som jag ser det är att de starka länderna lämnar. Jag tror att Tyskland och några länder till, säg Österrike, Luxemburg, kanske ett par till, skulle kunna gå ur och bilda en utvidgad D-marksunion. Och det skulle säkert fungera ganska bra. Och det skulle också kanske kunna innebära en ordnad reträtt. Man har planerat i god tid, man har inte sagt något, men i alla fall man har förberett det och så vidare. Och den stora poängen med det är att då skulle eurokursen falla. Därför att de länder som är kvar i eurosamarbetet är då länder med svag ekonomi, krisländer om ni så vill. Och det där skulle göra det oerhört mycket lättare för dem att betala tillbaka sina skulder som är i euro. Och de svaga länderna puttas ut, då kommer euron naturligtvis att stiga, kursen kommer att stiga. Därför då består eurosamarbetet bara av starka ekonomier. Och eftersom krisländerna är så oerhört skuldsatta i euro skulle det bli oerhört tungt för dem att betala tillbaka. Så jag tror att det troliga scenariot är en oordnad reträtt. Kanske börja med Cypern, kanske med Grekland. Sen kommer Portugal och Spanien förmodligen tvingas följa efter. Och på några års sikt förmodligen Italien och Frankrike. Men det kan bli en oordnad reträtt med dominoeffekter. Och jag vet inte vad som kommer att hända. Det kan bli bankkrasch, det kan bli mycket obehagligheter. Men som sagt, nästan alla scenarier som innebär att man splittrar upp EMU är bättre än katastrofscenariot att fortsätta på det sätt som vi har sett de senaste åren. Som leder till en ren politisk, mänsklig och social katastrof. Då, vi börjar med lite mörkbel och sen så kommer det bli lite mer blandat, kan vi säga så. Då ska vi gå över till Harald Edqvist som är forskningsledare här på Fores, som har skrivit ett kapitel om eurokrisen är en konkurrenskraftskris. Välkommen upp, Harald. Tack så mycket. Kan ni höra vad jag säger? Ja. Jag har då skrivit ett kapitel som har den övergripande frågan: är eurokrisen en konkurrenskraftskris? Och den frågan analyserar jag genom att försöka titta på ett antal underfrågor. Och dessa är följande: kom krisländerna in i euron med svag konkurrenskraft på grund av för hög lönekostnadsnivå? Har krisländerna försämrat sin relativa konkurrenskraft inom eurozonen efter inträdet i unionen? Om så är fallet, beror det då på sämre produktivitetstillväxt eller på allt för snabba löneökningar? Och slutligen då så försöker jag titta på frågan och besvara den: vad som kan göras för att få en jämnare produktivitetsutveckling inom eurozonen och därmed undvika att lönespridningen ökar? Och de här frågorna analyserar jag genom att använda ett komparativt perspektiv. Jag tittar på på 15 euroländer och har på grund av data inte kunnat ta med Malta och Cypern. Och har även inkluderat Japan, Danmark, Storbritannien, Sverige och USA.
Det är två av världens största länder och det är tre västeuropeiska länder som inte deltar fullt ut i eurosamarbetet. Jag vill också bara poängtera att när jag pratar om krisländerna, då menar jag Grekland, Italien, Irland, Portugal och Spanien, som är de länder som har drabbats hårdast av den ekonomiska krisen. Den period jag analyserar är 1999 till 2012. Och anledningen till att jag börjar med 1999 är för att var då man införde euron som elektronisk valuta i 11 länder. Och de källor jag framförallt använder mig av, det är Conference Board, Eurostat och OECD. Om vi då börjar med den första frågan. Var det så att krisländerna kom in i eurosamarbetet med allt för höga lönekostnader? Och det här kan man då analysera genom att titta på sambandet mellan produktivitetsnivå, som ni ser på den vertikala linjen, och lönekostnad per anställd, som ni ser på den horisontella linjen. Och här ser man då att det finns nästan ett perfekt samband mellan dessa. Så till exempel om vi tar den piken som är högst upp, så är det Luxemburg. Där har man en väldigt hög produktivitetsnivå, men man har också väldigt hög lönenivå. Medan vi tittar på piken längst ner så är det Estland. Och där har man en betydligt lägre produktivitetsnivå. Men det kompenserar man då konkurrenskraftsmässigt genom att också ha en betydligt lägre lönenivå. Så att svaret på den här frågan är helt enkelt att det inget tyder på att de här länderna kom in i eurosamarbetet med allt för höga lönekostnader. Om vi då tittar på hur har då utvecklingen av konkurrenskraft skett. Och då finns det då är ett väldigt viktigt mått för att försöka mäta detta, produktivitetsutvecklingen. Och det finns då framförallt två mått som man brukar mäta produktivitetsutvecklingen med. Det ena är arbetsproduktivitetstillväxt. Och då tittar man helt enkelt på förädlingsvärdet per arbetad timme eller per sysselsatt. Och om vi tittar på hur den har utvecklats då över den här perioden, så ser vi att den har utvecklats väldigt, det är ganska spritt mellan euroländer. Men man kan inte säga generellt att arbetsproduktivitetsnivån har varit, eller arbetsproduktivitetstillväxten har varit betydligt lägre i krisländerna. Det stämmer förvisso för Italien och Spanien, men inte för Irland och inte för Grekland. Men då är det så att det finns ett mått till på produktivitet och det kallas för totalfaktorproduktivitet. Och då tar man även hänsyn till att kapitalintensiteten ökar. Det vill säga om man till exempel ersätter 10 personer som gräver med spadar med en grävmaskin, då ökar ju arbetsproduktiviteten enormt. Men man har ju samtidigt gjort en kapitalinvestering. Och när man tittar på TFP, då tar man hänsyn till att kapitalintensiteten ökar och så mäter man den restpost som återstår. Och om man då tittar på TFP-tillväxten så får man en helt annan bild. Då ser man att alla krisländer har precis haft negativ totalfaktorproduktivitetstillväxt. Och det här tyder då helt enkelt på att man har gjort en väldigt stora felinvesteringar i de här länderna. Det kan röra sig om bostäder. Ett extremt exempel skulle kunna vara att Grekland, där man kanske har investerat väldigt mycket när man hade OS 2004. I anläggningar som idag inte används i något produktivt syfte. Den andra variabeln som man måste titta på när man tittar på produktivitet och konkurrenskraft, det är då hur förhåller sig då löneutvecklingen till produktivitetsutvecklingen? Och för att om man har en bra produktivitetsutveckling, då kan man ju också öka lönerna mer. Men man kan ju inte öka dem betydligt mer än produktivitetsutvecklingen. Och då brukar man titta på något som kallas för unit labor cost på engelska. Och det är helt enkelt arbetskostnaderna per arbetad timme i förhållande till arbetsproduktiviteten. Och om man då tittar här på den så ser man att lönerna då över den här perioden har ökat betydligt mer än arbetsproduktivitetstillväxten i de allra flesta länderna i Europa. Och i krisländerna tillhör någonstans genomsnittet. Men vad som är det intressanta i det här, det är då att löneutvecklingen i Tyskland, den har i princip hållits helt konstant mot arbetsproduktivitetstillväxten. Ni har det här. Den har bara ökat med 3% över hela den här perioden, mer än arbetsproduktivitetstillväxten, 3 procentenheter. Och detta skapar ett enormt problem då när man inte kan korrigera det här med växelkurser. Så här är en väldigt viktig faktor till att vi ser den kris vi ser idag. Så på kort sikt så tyder det här på att det är nödvändigt med en intern devalvering. Det vill säga att man måste sänka lönerna i många av de här länderna på kort sikt för att kunna konkurrera.
På längre sikt så är det däremot viktigt att man försöker öka sin produktivitet och framförallt då den totala faktorproduktiviteten. Och då diskuterar jag lite i min bok hur man, eller i mitt kapitel, hur man kan göra detta. Bland annat genom ny teknologi, omorganisering, konkurrens och strukturomvandling. Men även då genom att öka kapitalintensiteten genom att göra immateriella investeringar. Och vad är då immateriella investeringar? Jo, det är då investeringar som idag inte räknas som investeringar i nationalräkenskaperna. För nationalräkenskaperna räknar bara maskiner och byggnader som investeringar. Men Ericsson investerar 32 miljarder varje år i forskning och utveckling. Och de förväntar sig en avkastning på det och ser det som en investering. Så det finns olika syn på vad som är en investering. Och ytterligare sådana här typer av immateriella investeringar, det är till exempel mjukvara, upphovsrätt, design, varumärke och vidareutbildning. Och då har man sett att de här har ökat i många länder under den senaste 10-årsperioden. Men däremot så har många av de här krisländerna inte alls hängt med i att investera i de här immateriella investeringarna. Man har inte hängt med att röra sig mot den mer kunskapsbaserade ekonomin. Så för att då komma till mina slutsatser. Så krisländerna kom inte in i valutajonen på en för hög lönekostnadsnivå. Krisen i flera länder är snarare en kombination av låg produktivitetstillväxt, felinvesteringar och minskad konkurrenskraft gentemot Tyskland. Och hur skulle man då kunna lösa det här på det här problemet i valutaunionen? Jo, på kort sikt finns det egentligen bara en lösning och det är en intern devalvering, det vill säga en sänkning av lönerna i krisländerna. På längre sikt så måste man arbeta med att försöka åstadkomma åtgärder för en långsiktig bättre produktivitetsutveckling. Och där tror jag att det är väldigt viktigt att man försöker genomföra produktmarknadsreformer som leder till ökad konkurrens. Det innebär dels att företag som inte är produktiva slås ut, dels att företag tvingas att göra investeringar som de annars inte skulle ha gjort. Fungerar inte produktmarknaderna så fungerar inte konkurrensen och produktivitetstillväxten. Och sen tror jag även att immateriella investeringar kommer att bli något väldigt viktigt för varje land att titta på framöver och fundera kring hur man kan underlätta för. Det var min presentation. Tack så mycket. Tack så mycket, Harald Edqvist. Då ska jag välkomna upp Lars Calmfors som har skrivit det kapitel som har fått ge hela boken dess titel, Överlever euron. En sekund ska vi hitta din presentation. Det måste vara den där. Varsågod. Ja, det är då två frågor som jag tar upp i mitt kapitel. Den första frågan är då just, klarar sig euron genom den pågående krisen? Nu ser det ut som det oron har minskat ganska mycket. Och då är frågan, är den här minskade oron verkligen befogad? Fungerar det reformerade regelsystemet långsiktigt? Det är den andra frågan som jag diskuterar. Och det är en fråga som bara är relevant förstås om euron överlever på kort sikt. Jag tänkte lämna den här andra punkten i min presentation nu och koncentrera mig på den första punkten. Det har ju funnits och finns en väldigt hård kritik, och Stefan de Wylde var också inne på det, av åtstramningspolitiken i krisländerna, alltså försöken till finanspolitisk konsolidering. Där ju då har hävdats att åtstramningarna i krisländerna är kontraproduktiva, alltså att de försämrar i själva verket statsfinanserna därför att de pressar ner efterfrågan och produktion och därmed skatteintäkterna. Och det är sant alltså att konsekvent så har det blivit större BNP-fall, mindre minskningar av budgetunderskotten än man har prognostiserat i förväg. Teoretiskt så är det också möjligt att om man genomför en finanspolitisk åtstramning att budgetunderskotten ökar. Men det kräver då väldigt stora finanspolitiska multiplikatorer, alltså att finanspolitiken har större effekter på efterfrågan än som nog är rimligt att räkna med. Och man kan ju också titta på vad som har hänt. Det här visar då förändringen i
den offentliga sektorns primära finansiella sparande, alltså i princip budgetsaldot exkluderande räntebetalningar. Och då är det ju så att i alla krisländerna, ja, i stort sett i alla länder som är med, så har man faktiskt genom åtstramningarna minskat eller förbättrat det primära budgetsaldot. Så att i den meningen så har det fungerat och fungerar. Däremot så tar det förstås längre tid innan skuldkvoterna påverkas. Därför att det blir ju, just när BNP faller, så blir det ju en tendens att skuldkvoten ökar och ökar snabbare. Men det är så att säga, den tendensen upphör ju när BNP slutar att minska. Och då kommer det hela att styras av av de primära budgetsaldorna. Så givet att man tar ner de primära budgetunderskotten och vänder dem till överskott, så kommer de då att bidra till lägre skuldkvoter. Så min slutsats är väl då den här, att så att säga rent tekniskt så kommer åtstramningspolitiken så småningom att fungera, givet att man då kan fullfölja den. Och den mekanism som det här kommer att verka igenom, det är ju det är ju att det tvingas fram det vi kallar för reala deprecieringar, alltså att krisländerna sänker sina priser och kostnader i förhållande då till i första hand Tyskland. Problemet då är ju att det här tar lång tid. Det krävs en lång period av arbetslöshet när man inte kan snabba på den här processen genom valutadeprecieringar inom euroområdet. Så man måste alltså leva med hög arbetslöshet som pressar fram lägre kostnadsökningar. Det är lite intressant att ha två diagram. Ett som visar ett typiskt krisland nu, Spanien, och ett som visar Sverige under 1990-talskrisen. Tittar i början av krisen, hur har arbetslösheten utvecklats? Och sen tittar jag på två mått på relativa kostnader, relativ lönekostnad per anställd och relativ unit labor cost, alltså relativ kostnad per producerad enhet. Och det här är då den typiska bilden för krisländerna. Väldigt stor ökning av arbetslösheten, men en långsam, väldigt gradvis förbättring av det relativa kostnadsläget. Och där kan man jämföra med hur såg det ut för svensk del. Ja, vi tyckte ju det var en enorm ökning av arbetslösheten som vi hade under 1990-talskrisen. Så här räknat då från början av vår 1990-talskris. Men ökningen i förhållande till vad som har skett i eurokrisländerna, så är ökningen liten. Men genom att vi hade en egen valuta, så kunde vi alltså få en snabb förbättring av det relativa kostnadsläget. Så att jag tycker de här diagrammen är väldigt, på ett väldigt bra sätt illustrerar värdet av att ha en egen valuta när man hamnar i en kris. Då tar inte den här anpassningsprocessen så lång tid. Ja, vad kommer att hända nu? Vilka slutsatser ska man dra av det här? Ja, som jag säger, så tror jag att åtstramningspolitiken fullföljas, då kommer den att fungera rent tekniskt. Man kommer så småningom att vända det hela. Och särskilt då om den understöds av att man får en mer expansiv politik i nordländerna, då framförallt Tyskland, som nu tydligen är vad EU-kommissionen är inne på att rekommendera. Många har ju rekommenderat det, men nu så att säga kommer det även inom systemet. Men problemet är ju att den tid det tar, den ökning av arbetslösheten som det är fråga om. Stefan Wilder var ju inne på det. Ni känner alla till den, alltså den här väldigt kraftiga ökningen av arbetslösheten, 25-30% nu i Spanien och Grekland. Så att jag tycker att man kan sätta väldigt stora frågetecken om åtstramningspolitiken verkligen kommer att fungera politiskt. Det är inget tekniskt problem, utan det är ju ett politiskt problem. Och jag har väldigt svårt att tro att man kommer att kunna fullfölja den, alltså att man tillräckligt länge kommer att kunna driva den. Och vad händer då? Ja, då måste ju krisländerna ges ytterligare stöd
eller måste, det måste de inte, men jag tror att det är det som kommer att ske. Man kommer att i det längsta försöka hålla dem flytande genom att ge ytterligare krislån då. Antingen direkt via stödfonderna eller indirekt genom Europeiska centralbankens agerande. Men min prognos är, om den är pessimistisk, Stefan de Wilder skulle säga att den var optimistisk, är ju då att till slut kommer man nog i ett läge då den här stödpolitiken kommer att avbrytas. Alltså att politikerna i nordländerna i Tyskland kommer att tycka att här drar med sig för stora kostnader eller för stora risker för kostnader. Och att man i något läge, jag pratar inte om idag, jag pratar om flera år framåt, kommer då att avbryta stödpolitiken. Och då kan det ju bli något av de här scenarierna som tidigare diskuterades. Krisländerna kan välja att lämna euron helt enkelt för att de har svårt då att i ett sånt läge få sin budget att gå ihop. Och då kanske man vill ha tillgång till en egen sedelpress. Och det kräver ju då att man har en egen valuta. Men jag kan också tänka mig det andra scenariet, jag kan tänka mig båda scenarierna samtidigt, att när väljarna i nordländerna, Tyskland och så vidare ser att här blir det betydande kapitalförluster, då får man en politisk revolt som man till slut inte kan stå emot. Så man kan mycket väl tänka sig, som man var inne på här tidigare, att det är de som drar sig ur och bildar en mindre valutaunion. Vad borde man göra istället? Ja, man borde göra omedelbara skuldnedskrivningar i flera av krisländerna. De kommer inte att klara det så att säga politiskt annars. Nu kommer ju det att innebära då kapitalförluster för räddningsfonderna och för ECB. För de sitter ju numera på väldigt mycket av de fordringar som tidigare privata långivare gjorde. Men det kommer ändå bli mindre förluster om man tar det nu än om man fortsätter att ge ytterligare stöd och därmed minskar drivkrafterna för krisländerna att hantera situationen. Så det är ändå bättre att göra det nu än senare. Gör man det här, ja, då har vi förstås länken till bankunionen. Alltså att det kommer att krävas, det blir problem med ett antal banker med stora statspapperinnehav. De bankerna måste då rekapitaliseras och de måste rekapitaliseras på europeisk nivå, för krisländerna själva klarar inte det. Inte i varje fall så länge euron finns kvar. Vad det gäller tror jag är att återupprätta den här no bailout clause, icke-undsättningsklausulen, så att den blir trovärdig igen. Det är svårare nu i och med att man har räddat så många privata långivare genom att räddningsfonderna och ECB har tagit över fordringarna, men jag tror ändå det är den väg man måste gå. Men då krävs ju just det här att man har ett system, eller i varje fall har tänkt igenom. Man måste hantera bankkriser i ett sånt läge, och det kräver ju egentligen att en bankunion kommer på plats. Och det som är avgörande där, det är ju inte den lätta biten med alltså att man ska ha en bättre finansiell tillsyn i förväg, utan det är ju hur ska man hantera just om det blir stora bankfallissemang. Och då är det ju bara, då är det ju den här ESM, alltså Europeiska stabilitetsmekanismen, som har tillräckligt med resurser, eller kan få tillräckligt med resurser. Och då menar jag att uppgiften för den ska ju vara då, borde vara att ge stöd till banker i krislägen, inte att ge stöd till stater. Det tror jag är liksom det system man i så fall måste landa i. Ja, jag vet inte, jag tror att när Hans rekryterade oss till det här så hade han tänkt sig att jag skulle skriva något mer positivt. Och det är klart att jämfört med andra deltagare här så är jag ju väldigt positiv. Men ändå orolig för hur det ska gå att hantera. Och det är en uppenbar diskrepans, måste man ju säga, tycker jag då, mellan den som jag tycker rimliga bedömningen av hur det kan gå på några års sikt och hur marknaderna ser på det hela idag, där liksom marknadsoron har ebbat ut. Men nu har ju marknaden haft fel förr, så att jag tror inte man ska ta det, så att säga, lägga allt för stor vikt vid det. Jag känner en väldigt stor oro för, inte för hur det ska gå på 1, 2, 3 års sikt, men om vi drar ut det hela så ställer jag mig frågan, kommer man verkligen att hantera det? Tack. Tack så mycket. Ett av de viktigaste förslagen här var ju alltså att
bankunion måste komma på plats. Och detta har då Per Wissén tittat närmare på i sitt kapitel i boken. Och där har vi... Kan det vara... Nej, det blev fel. En gång till. Där. Jaha, det var... Jag kör bara så. Nu så. Välkommen upp. Tack. Har jag två mikrofoner borde jag höras. Kommissionen, rådet och parlamentet håller nu samtal om hur det här gemensamma regelverket ska kunna se ut. Men riktigt var detta landar vet vi inte ännu. Slutligen behöver man en bankunion ett gemensamt system för insättarskydd. Alltså om en bank går omkull så garanterar staten insättarnas pengar upp till ett visst belopp. Det är en del av skyddsnätet och det är en poäng att det är ett gemensamt system. Cypernkrisen i våras illustrerar detta ganska väl. Cypriotiska staten hade ett system för insättarskydd. De cypriotiska bankerna var i väldigt dåligt skick. Insättarna började så smått försöka hitta andra banker därför att staten var i nästan lika dåligt skick som bankerna. Och då är inte insättarskyddet värt så mycket om man inte litar på den som garanterar bankerna. Så därför hade det varit bra att ha ett europeiskt system för insättarskydd. Så de här tre pusselbitarna är en bankunion. Och då är frågan, på vad sätt skulle det kunna rädda Europa då? Här är den här bilden som Hans började med, fast på engelska. Europas kris är egentligen tre kriser. Det är en bankkris, det är en statsskuldskris och det är en produktivitets- och tillväxtkris. Harald pratade bra, vältaligt och utförligt om den
tillväxt- och produktivitetskrisen. Så jag lämnar den. Den fick Harald. Och jag ska prata lite om de andra två kriserna. Bankkrisen och och statsskuldkrisen. Irland är ett bra exempel för att illustrera vad det består i. Irland hade en ganska dramatisk bostadsbubbla. Man byggde framförallt kommersiella fastigheter på spekulation. Priserna gick upp, upp, upp. Bankerna finansierade frikostigt den här våldsamma uppbyggandet av kommersiella fastigheter i Irland. Bubblan föll ihop, priserna föll och bankerna kollapsade. Då åtog sig den irländska staten att gå in och garantera banksystemet. Praktiken ta över fordringarna för det. Då blev den irländska statens kreditvärdighet så dålig att de kunde inte låna internationellt längre. Det irländska banksystemet på sin höjdpunkt var 867% av BNP, om jag minns siffran rätt. Jag garderar mig från de sista procentsiffrorna, men ungefär så. Det var jättestort. Så man åtog sig något mycket mer än vad man egentligen hade riktigt råd med. Så bankkrisen blev en statsskuldkris. Och resten av Europa blev då oroligt för att om Irland går omkull och inte kan betala igen sina utestående statsobligationer, så kommer banker i andra länder att förlora på det. Då sprider sig krisen. Contagion kallas det på jargongen i den här verksamheten. Så därför ville man gå in, så därför gick Europa in och räddade och lånade pengar till den irländska staten. Bankunionen går ut på att försöka bryta det här sambandet mellan en statsskuldkris och en bankkris. Däremot löser det inte Haralds problem med konkurrenskraftskriser och makrotillväxtproblem. Den här bilden, om en bild beskriver hela problemet i bara en bild, så är det den här. Den är plockad från något som kallas Liikanen-rapporten, som är en rapport som EU-kommissionen beställde från den finske centralbankschefen Liikanen. Den här visar ett antal först europeiska banker, det är de röda och blåa staplarna, och sen ett antal amerikanska banker. De blåa staplarna är balansomslutningen för bankerna i Europa i proportion till BNP. Ni ser, det värsta fallet är ING, som är en holländsk bank. Den är i sig själv nästan 180% av Hollands BNP. En enda bank. Deutsche Bank är 80-90% av tyska BNP. Det är inte illa jobbat. Och så vidare, och så vidare. De bankerna är väldigt stora. Och de här länderna har fler än en bank. De små röda staplarna visar hur stora de är i förhållande till hela euroområdets BNP. Avsevärt mer beskedligt, förstås. De vita staplarna till höger är motsvarande tal för de amerikanska storbankerna. JP Morgan Chase, Bank of America, alla de stora bankerna. Ni ser, de är ungefär lika höga som staplarna för de europeiska storbankerna i förhållande till hela Europas BNP. Så vad den säger är att om banker kommer i kris och om hela Europa kan hitta ett sätt att solidariskt och gemensamt rädda den krisande banken, så är det ett hanterligt problem. Om man överlåter det åt den enskilda nationen, så är det inte riktigt hanterligt längre. USA hade en stor bankkris på 80-talet, savings and loans crisis, där sparbanker gick omkull i par tio minuter. De var huvudsakligen lokaliserade till Texas. Hade Washington sagt att vi ger katten i Texas, de får lösa sina egna problem. Lata Texasbor som inte kan sköta sig kan vi inte ta hand om. Då hade det blivit en väldigt svår situation. Nu var frågan inte ens uppe. Det var självklart att det var en federal sak, och Washington gick in och tog hand om det som behövdes för att lösa krisen. Bankunionen handlar i grund och botten om detta. Att hitta mekanismer för att gemensamt hantera banker i kris. Och den här bilden tycker jag illustrerar väl vad det handlar om. Den där som jag satte för att pigga upp lite grann, det är min favorittecknare från Financial Times. Bekymrad bankchef på Irland som konstaterar att det är bäst att ekonomin piggar på sig snart, för snart finns det inte tillräckligt många skattebetalare för att rädda oss längre. Är liksom bara ett annat sätt att illustrera problemet på. Så ett system för att rädda krisande banker, gemensamt insättarskydd och en gemensam inspektion. Den gemensamma översynen eller inspektionen behöver man för att
de som delar ut de gemensamma EU-pengarna ska veta att man har inblick i de banker man behöver stödja, att ingen lokal tillsynsmyndighet skyddar dem eller så. Och det gemensamma insättarskyddet förklarade jag med Cypernkrisen varför det är viktigt. Och regelverket, vad är det för problem att göra detta? Ja, det största är naturligtvis att det kostar att rädda banker. Det är dyrt. Och hur ska de här kostnaderna fördelas mellan de olika länder som är medlemmar i bankunionen? Finns det en risk att det alltid är samma banker som betalar? I tyska debatten hör vi ibland att varför ska vi betala för andra länders illa skötta banker? Som om det alltid skulle vara så. Jag kunde inte motstå frestelsen att ta med den här lilla bilden från en bok som heter Den här gången, nej det heter den inte på svenska, This Time It's Different, jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Reinhard Rogoff, de har gjort en databas på finanskriser i världen under 700-800 år. Och i den här bilden har de visat hur stor andel av tiden sedan år 1800 har olika länder varit i default, som det heter. Alltså det har varit i ett sådant tillstånd att de betalar inte sin statsskuld. De betalar inte de obligationer de har sålt i omvärlden. Antingen från året de blev självständiga, Year of Independence, Danmarks fall var år 980 och sådär, eller år 1800. Och ni ser att Grekland har sedan år 1800 varit i default, alltså en sorts konkurssituation, hälften av tiden. 50% av tiden. Författaren kallar grekerna för serial defaulters. Och ni ser att flera andra länder har varit återkommande dåliga betalare på sina utländska skulder. Jag kan för övrigt notera att Tyskland har faktiskt har 13% av tiden de har varit i default också, så de ska inte morska upp sig för mycket kanske. Förlåt? Ja, ställ inte sådana frågor. Nej, det är inte sådana klara. Det finns säkert någon annan som klarar det här bättre. Men vad det visar, poängen med att ha den där bilden är att det finns ett visst mönster över tiden. En del länder har historiskt varit mer benägna att hamna i statsfinansiella svårigheter än andra länder. Så det kan finnas en viss grund för att skattebetalarna i exempelvis Tyskland känner att det här riskerar att betyda att vi blir nettobetalare över väldigt långa tidsperioder. Det var min poäng med att visa den där lite skojiga historiska utvikningen. Men det är ett stort problem. Det kostar att rädda bankerna. Och hur ska man bestrida de här kostnaderna? Ska man betala över den löpande budgeten? Eller ska man lägga upp en fond ur vilken man ska kunna betala krisande banker? Den fonden måste vara väldigt stor. Och det är liksom en svår process att hitta besluten för hur den ska se ut. Den här regleringsmyndigheten för hela Europa ligger nu hos Europeiska centralbanken. Inte minst för Sverige har det varit ett speciellt problem hur vi ska behandlas eftersom vi inte är medlemmar i EMU. Och slutligen kan man fråga sig, kommer det att gå att fatta alla de här besluten som är nödvändiga för att bilda en bankunion utan att behöva ändra i fördragstexter och utlösa folkomröstningar och liksom alla problem som finns på resan. Och detta är värt att fundera på, därför att även om man tycker att en bankunion vore bra och vore en bra lösning, vilket jag tillhör de som tror att det här skulle kunna lösa mycket av problemen, så är det en väldigt svår resa dit. Och prognosen på om vi verkligen kommer fram till en bra och inte sönderkompromissad bankunion, den prognosen är väldigt svår att göra. Därmed var jag färdig. Tack. Nils Lundgren. Välkommen upp. Nils har inte någon presentation, så jag tror att jag gör sådär så länge. Just det, och tack för ordet. Ja, mitt bidrag här skiljer sig en del på det sättet att jag sätter egentligen in detta med euron och samarbete där i ett ekonomiskt historiskt sammanhang, en diskurs i ett ekonomiskt historiskt kontext, om ni förstår på vanlig svenska. Så det är en mera omfattande historia, behöver cirka 40 minuter för detta, men har bara 10 i alla fall, så att det kommer att gå fort. Jag ska börja dock med några synpunkter på
det specifika med den eurokris som vi nu befinner oss i. Att som ni hör av de andra som har talat här nu, det är rätt slående att krisen har uppstått i rätt stor utsträckning på grund utav själva valutaunionen och dess sätt att fungera. De gick in fräscha och fina, som Harald säger, och sen så totade de till det för sig och så vidare på grund av valutaunionen. Och det är en del utav det som jag kommer att tala om här, nämligen. Det andra som vi ser tydligt och talar om här, det är att om det väl har gått snett, som så här, så är det väldigt problematiskt att klara av det när man är i en valutaunion. Så att man startar en sån här, jag bara citerar de andra nu som har talat före mig, så är det så att det går lätt illa om man har en valutaunion. Och det är väldigt svårt att reda upp det efteråt. Och jag vill påminna där om att det svenska exemplet från början på 90-talet, det är ju analogt på det sättet att vi hittade på en valutaunion. Vi tog en valutakorg och sa att mot denna ska vi ha fast växelkurs. Och därmed så försvinner penningpolitiken från resten av verksamheten, för den är avdelad för att hantera detta. Jag protesterade inte mot detta på den tiden heller. Vi såg inte ljuset då. Och vad som hände var precis det här, att vi fick för låg ränta. Det blev en fastighetsbubbla och allt det där. Och sedan gick vi då in när vi hade avlövat företagen deras vinster, som gick istället ut i löner, och resultatet är att det är där vi tar in skatterna, och därför hade vi överskott i statsbudgeten när krisen började. Och sen, ja, ni har hört beskrivningen, plötsligt var vi uppe i budgetunderskott på 12% av BNP. Och det går att säga, ja, det är ungefär som Spanien, möjligtvis något allvarligare. Men det gick över oerhört fort, och vi vet alla varför. Ja, det var helt enkelt det att vi släppte kronan att flyta. Och det betydde att hela den här skuldhanteringen, saneringen av budgetbalanser i både privatsektor och i statlig sektor, som håller nere efterfrågan, kunde man klara av det, för att det som inte gick att sälja i Sverige kunde man sälja utomlands. Fint, det var det jag tänkte säga om det här. Sen ska jag påminna om en annan sak specifikt om euron. När vi fick upp frågan, optimala valutaunioner, 1961, Bob Mandel. Hur definierade han en sån där egentligen? En valutaunion som är bra, som är optimal. Ja, det var faktiskt inte att de har väldigt lika ekonomisk struktur och en massa såna här saker, utan det var helt enkelt produktionsfaktorernas rörlighet. Och kapital rör sig, gjorde då och gör det nu, med lätthet över landgränserna inom en valutaunion, utan det är arbetskraften. Och jag bara påminner om, för det har inte kommit upp här, att det som är specifikt för den amerikanska valutaunionen, som är stor, och de där delstaterna är sannolikt inte ganska lika varandra, och ekonomisk, politisk kultur eller någonting sånt där, men enormt olika. Det funkar. Ja, det är dels transfereringar när det bränner till, men framförallt flyttar arbetskraften. Det är inte det att man har väldigt smidig anpassning av lönerna som leder till att man kommer ur obalanser. Det är många som tror att det är flexibel lönebildning. Det finns massor med studier och de visar tydligt att det är inte någon huvudsak. Balansen återställs i huvudsak genom att arbetskraften flyttar till andra delstater där det finns jobb. Och jag vill bara ställa frågan till mina kollegor här också. Min uppfattning, tro, på grund av läsning av detta, är just att de här länderna vi nu tittar på, och som Harald här visar, inte haft så mycket immateriella investeringar, allt möjligt sånt. Jag tror inte de kommer att få det heller. Utan det finns för mycket greker i Grekland, finns för mycket spanjorer i Spanien. Och här gäller det att börja flytta, och de har börjat flytta. Men vi ser fortfarande detta som att det här är en fruktansvärd tragik.
Men jag hävdar att det är en valutaunions grundläggande anpassningsmekanism som vi ser där. Man kan inte ha det bägge vägarna. Ja. Som sagt, jag sätter in det här i ett historiskt sammanhang. Ska man ha unioner på olika områden med gemensamt beslutsfattande eller, och vilka ska i så fall vara med? Och varför har det blivit som det har blivit? Och då börjar jag med här en fråga som man ställer i forskningen. Jag har inte suttit själv och klurat ut några konstiga idéer på kammaren, utan jag redogör i huvudsak för forskningens nuvarande position på det här området. Och då kan man starta med följande. År 1500 ungefär, när den nya tiden börjar, då var det så att västra Europa här bestod av cirka 200 stater, jurisdiktioner bör man använda här. Det var några nationalstater och några självständiga furstendömen, biskopsdömen och citystater, stadsstater så att säga. 200. Ingen skulle ha kommit på idén år 1500 att det här gänget kommer att ta över hela världen, kolonialisera den totalt och sprida den. Men det var det som skedde. Och stormakterna, Kina, stormogulens Indien, det osmanska väldet som höll på att ta över Europa, marschen gick för fullt på väg upp mot Wien vid det laget. Och ni har också Ryssland på väg bort i Sibirien och Japan som hade en svaghetsperiod just då men kom tillbaka. Vad var det som förklarade att alla de där stora, mäktiga, väl sammanhållna välderna totalt förlorade, och inte bara i en militär kamp utan de övertrumfades ekonomiskt, politiskt och kulturellt, vad ska jag säga. Totalt. Vad var det som ställde till det så? Och då är svaret från forskningen den att det berodde på att i Europa så blev det institutionell konkurrens. Det vill säga man tittade på varandra. Man fann att de gör så där och det är väldigt bra tydligen. Jag undrar om inte vi ska göra likadant. Jag ska inte gå in på alla detaljer i detta. Men påminner om att i skolan så har nästan alla lärt sig att varför var det så att England blev ledande och att det så småningom växte fram. De var totalt rikast, enormt snabb tillväxt, kinesisk tillväxt under en mycket, mycket lång period. Och det blev ett imperium som det största världen har skådat. Det fanns 3 miljoner engelsmän år 1500. Hur är detta möjligt? Och då har man lärt sig att ja, de kom på det här med ångmaskinen och järnvägarna, spinning jenny, automatiska vävstolar eller i alla fall maskinstyrda vävstolar och sånt där. Och blev produktiva. Men man glömmer att fråga, varför gjorde de det? Varför inte Abessinien? Eller något annat land? Varför just England? Och vi har också läst om Sverige, så förklarar vi detta med att man gjorde alla möjliga bra saker. Vi hade fina entreprenörer. Vi tog fram uppfinningar som separatorn och kullagren och så vidare. Och därför gick det bra i Sverige. Återigen frågan. Varför gjorde vi det och inte Portugal? Och då kommer man till detta, att det är detta med den institutionella konkurrensen. Det är bakomliggande här att när man ser på varann och man har möjlighet att ändra sig, det inte sitter fast i någon central överhöghet, då blir det snabba förändringar, reformer. Vi finner att Bach skrev Brandenburg-konserter. Varför heter de så? Ja, han jobbade i Brandenburg då, en självständig stat. Man flyttade emellan de här. Om man blev lite förföljd i Polen så åkte man till Venedig och fortsatte sin verksamhet där. Och hela tiden fanns denna oupphörliga konkurrens. Och det är den som drev fram utvecklingen, därför att det krävs att man har en lagstiftning anpassad till den tid man lever i och de förutsättningar som finns. De där förutsättningarna förändras, det kommer ny teknologi, lagar måste ändras och så vidare och så vidare. En utveckling som vi alla känner till. I stora enheter
finner man. Återigen, det är inte jag som nu dolskt säger att det är Bryssels fel, utan jag säger att forskningen kommer till att det var genom institutionell konkurrens mellan väldigt många olika stater, jurisdiktioner, som vi fick denna extremt framgångsrika utveckling. Om vi sen vill titta närmare på det här med integration, ska man inte slå sig ihop i alla fall. 200 är väl mycket, och det har vi gjort. Det är bara ett 50-tal europeiska stater kvar om där 200 vid det här laget. Och vi har EU som försöker dra ihop det här och ta beslut i Bryssel i mycket, mycket större omfattning än tidigare. Och då finns det någonting som kallas flexibel integration. Och det låter väldigt trivialt när man säger det, men tänk på det, att det är det som vi inte gör. Att det visar sig att om man behöver lösa uppgifter ihop, så är det osannolikt att det är 28 stater som ska vara med. Hur ska vi göra med rovdjurspolitiken här uppe? Ja, det är Norge, Sverige, Finland som kan ha någonting med detta att göra. Om man är 28 stater, så blir det någonting helt annat, och ofta blir det ingenting eller fel beslut. Och som ni förstår, så är det lätt att hitta exempel, och då kommer vi tillbaka till euron till exempel. Det var inledningsvis här fick vi höra av Stefan de Wylder att just de här länderna, många av dem var fel länder. Det kanske är så att Tyskland, Österrike och Holland skulle ha startat en valutaunion på egen hand, och om de hade gjort det kanske hade gått bra. Om det hade gått bra, så hade kanske andra länder sagt, jag undrar om inte vi skulle vilja vara med i detta också. Och då blir de accepterade om de verkar ha förutsättningar att klara av det. Och då börjar sånt här att växa. Medan man däremot finner att det har kört igång och det går väldigt dåligt, så är det länder som vill hoppa av, gå ur. Det här var inte alls vad vi trodde. Då faller eventuellt hela det bygget samman. Är det en nackdel? Det är så det ska gå till här i världen. Det var trial and error. Och kruxet är när man enligt teorin för flexibel integration säger sig att det ska inte vara flexibelt. Vi vet, här har vi en enhet som består av nu 28 länder. Och är det så vi kommer på någonting vi ska samarbeta om, så ska alla 28 vara med. Och då har vi dömt oss egentligen till kris efter kris efter kris in i framtiden. Och den som vi just nu är inne i är i grunden av den typen. Det skulle inte ha blivit några sådana här gigantiska problem om en liten grupp hade startat. Och kanske hade den vuxit, eller kanske hade det gått åt fanders i alla fall. Ja, då har vi vetat det, och till mycket lägre kostnad fått veta det. Och notera också att problemen, om man säger att så här ser regelverket ut, man har rätt att starta ett samarbete mellan några länder som finner att vi har gemensamma intressen och bör kunna samarbeta, så ska man få det. Och det lustiga är att i Lissabonfördraget så står det egentligen i en viss formell mening att det får ni visst. Kallas fördjupat samarbete det där. Jag tar upp det i min uppsats i boken här också. Det är bara det att det anses allmänt som helt fel. Alla politiker egentligen i hela Europa talar om hur fruktansvärt det skulle vara om man började på det här sättet, och därmed tror att det här är en à la carte-meny. Det finns inget fulare i Bryssel, tror mig, jag har varit där i 5 år, än att antyda att det skulle kunna passa med à la carte, en fixed menu. Och det är det som vi brottas med. Jag ser Hans skruvar oroligt på sig, så jag ska avsluta här med att notera att det som har gjort Europa så framgångsrikt är alltså fragmenteringen. Och jag ska därför avsluta här bara med att citera den Douglas North som fick Nobelpriset, eller ekonomipriset, till Alfred Nobels minne, om man ska vara exakt.
1993 för sin forskning på det här området. När han sammanfattar egentligen inte bara sin forskning utan forskning kring institutionell konkurrens. Och ska förklara varför Europa totalt tog överhanden i utvecklingen. Då säger han så här, och det är slutorden i min uppsats, att det var de dynamiska konsekvenserna av konkurrensen mellan fragmenterade politiska enheter som resulterade i en utpräglat kreativ miljö. Det var just frånvaron av en storskalig politisk och ekonomisk ordning som skapade den nödvändiga miljön för ekonomisk tillväxt och ytterst för mänsklig frihet. Tack. Tack så mycket, Nils. Då ska Hans sammanfatta kort och därefter ska det vara tid för frågestund från er i publiken. Låt mig klicka fram Hans avslutande bilder. Vi har ju inte riktigt lyckats hålla vår tidtabell här, så det ska vara utomordentligt kort. Men som ni ser och förhoppningsvis har noterat, så har vi försökt att samla lite olika perspektiv på eurokrisen, också med olika. Ofta till att de två andra problemen förvärras. Och det är ju egentligen så att, att hela koncentrationen i EU-processen nu har varit att försöka åtgärda statsskuldsproblematiken, vilket har skapat väldigt stora problem på andra håll. Och jag tror att bankkrisen så småningom kommer att dyka upp igen på kanske värre sätt än vad vi föreställer oss idag. Menar också att åtstramningsvägen på det sätt som Lars Calmfors var inne på, han underströk att tekniskt kan den fungera, men politiskt måste man sätta ett stort frågetecken. Det börjar ju bli politiskt farligt nu. Vi ser dessa olika eurokritiska partier som växer upp i land efter land, och dessvärre är de ju ofta antidemokratiska på olika sätt. Om vi tar Gyllene gryning som ett extremfall, så är det ju närmast ett nazistiskt parti. Men vi har allting sen via sandfinländarna i vårt grannland till det utomordentligt elitistiska partiet Alternativ für Deutschland i Tyskland. Som ju är huvudsakligen professorer av den kategorin som har skrivit den här boken. Vi vill lyfta fram att i motsats till vad man nu gör, försöka samma lösning
om och om igen. Tecknet på intelligens brukar ju vara att om en lösning inte fungerar, då försöker man med en annan. Dit har man ännu inte kommit, tycker vi, när det gäller eurokrisen. Och det finns ett antal andra möjliga lösningar. Och de har varit uppe i debatten här allihopa. En mer expansiv politik i de starkare länderna understryks av flera av författarna. En intern kostnadsanpassning inom eurozonen behövs för att rätta till konkurrensförhållandena mellan i första hand Tyskland och krisländerna, men också kanske en del andra obalanser. Och det kan göras genom en intern revalvering, alltså att man höjer kostnadsnivån i Tyskland, högre löner, vilket också leder till en expansion. Men också en intern devalvering i krisländerna, sänkta arbetsgivaravgifter och naturligtvis ett påskyndat produktivitetsarbete. Jag tror det är osannolikt att det går att komma ur den här krisen, och det är också flera författarna som tror det, att det går att komma ut utan att omförhandla åtminstone de största statsskulderna. Alltså ligger man ett bra stycke över 100% av BNP i statsskuld. Där har vi ju aldrig varit uppe i närheten av det i Sverige, trots att vi har varit så oroliga för vår statsfinansiella situation på 90-talet. Om man ligger så högt, så kräver det en alldeles för lång tid av stram politik för att det ska vara politiskt möjligt. Det är bättre att låta dem som lånade ut de här pengarna ta en del av anpassningsbördan genom att helt enkelt skriva ner sina fordringar. Och vi behöver, som Per Wissén har varit inne på, ett all-europeiskt ansvar för de systemviktiga bankerna. Vi kan inte hålla på och diskutera om enskilda länder ska vara med och betala, hur mycket de ska betala. Det finns ytterligare ett förslag till åtgärd, nämligen eurobonds, att man tar upp statsskulderna med en garanti från alla EU-länder. Det leder till lägre upplåningskostnader för euroländerna. Det har samtidigt många nackdelar, så tillvida att det kan ge ett incitament för krisländer eller för alla länder att låna mer än vad man egentligen borde, eftersom man inte behöver ta ansvaret för sina egna lån. Så att det leder till den typ av centralisering inom Europa som Nils Lundgren har argumenterat så vältaligt emot. Men det kan vara en del av en lösning ändå. Vi behöver naturligtvis, som Harald Edqvist har varit inne på, utbudsreformer. Alltså strukturella reformer på arbetsmarknaden, på tjänstemarknaderna, många olika, de offentliga sektorerna i de här länderna. Så att visst finns det en lång rad tänkbara lösningar. I sista hand naturligtvis det som Stefan de Wilder helst skulle vilja se, en hel eller delvis upplösning av eurozonen. Han talar inte så mycket om det i det inslag vi såg. Han pekar på att det har funnits många framgångsrika upplösningar av valutaunioner. En av de senaste vi såg var ju när Tjeckien och Slovakien delade på sig och fick separata valutor från att ha haft en gemensam valuta innan. Det var en ganska krisfri upplösning och ekonomiskt mycket framgångsrik, kan man säga. Det är inte en katastrof att lösa upp en valutaunion. Men alla de tidigare alternativen innebär att man kanske kan behålla valutaunionen ungefär som den ser ut idag. Men gör man ingenting av det andra, då återstår inte mycket annat än förr eller senare en helt delvis upplösning av eurozonen. Det stora problemet med alla dessa lösningar, tycker jag personligen, är att det som framstår som ekonomiskt vettigt har så här långt visat sig vara politiskt omöjligt. Varför är svårt att säga, men det kanske diskussionen här kan ge svar på. Hur ska vi strukturera det? Ja, jag vill inte på något sätt antyda att någon skulle komma hit för att dricka vin, men det är ändå så att om vi nu har vin så är det väldigt tråkigt om det ska förfaras. Så att låt oss ändå ha en kort frågestund som vi hade tänkt från början. Och då tycker jag att vi tar upp helt enkelt samtliga författare. Vi gör sådär och sådär.
Vem springer med mikrofon? Ja, bra. Då kan du. Så, men en måste vara till publiken. Tar du den, annars blir det korsat. Eller så går jag. Vi får dela lite på micken. Vi måste ha en till publiken. Då så. Ja, ni får stå med nära mig. Det blir jättebra. Så. Ja, precis. Så låt oss göra så. Jag hade själv en hel lista på förberedda frågor här, men vi hoppar över dem för att det här ska kännas lite mer interaktivt. Så låter vi se att publiken komma med kloka frågor. Och med tanke på att vi redan egentligen är uppe i full tid och några har redan gått här och börjat dricka. Så frågor, inte föreläsningar, och rätt på. Säg gärna vem ni är först. Hej, Jonas Widan heter jag. Jag har en fråga till Harald. Det här med, det var ju tre orsaker till de här kriserna i PIGS-länderna. Och det var en som jag tänkte på, felinvesteringar. Var alla människor i de här länderna totalt korkade vad gäller investeringar, eller finns det en orsak till varför de här länderna gjorde felinvesteringar? Ja, varför det gjordes felinvesteringar i de här länderna? Jag tror helt enkelt att det delvis har att göra med att produktmarknaden inte har fungerat tillräckligt bra i de här länderna, och det har lett till att man har kunnat investera i en massa saker som egentligen inte varit lönsamt att investera. Företag som egentligen skulle ha slått ut har inte slått ut. Och strukturomvandlingen har gått allt för långsamt. Det tror jag. Du pekar också på att med en valutaunion så får man en gemensam ränta. De har haft en låg ränta i förhållande till vad de borde ha haft. Och det har gjort att många projekt som egentligen inte var räntabla har framstått som räntabla. Jag kan fråga till precis bakom. Ja, jag heter Lars Wolin. Jag sysslar lite grann med finansiella frågor. Jag vill bara säga det att många tror att man blir, om de här svaga länderna skriver ner, får hjälp med att bli av med sina statsskulder helt och hållet. Och då kan de klara sig. Men det feltänkandet är ju helt fel, för de kommer ju inte lösa frågan, därför att deras produktivitet är så mycket lägre än de starka landet, framförallt Tyskland. Så att efter ett tag, återigen, kommer de vara helt omöjliga att kunna konkurrera i den här marknaden. Så hela den tanken att lösa med den, att bara skriva ner skulder, det är en döfödd tanke. Jag vill bara kommentera den. Om jag bara får svara för Stefan de Wilders räkning. Då blir det ett svar på hans fråga. Jag var i Grekland här för några dagar sedan. Deras försök till lösningar är ju att försöka genomföra både produktmarknadsreformen och arbetsmarknadsreformen. Det är ju bara en del av lösningen för att komma åt den här väldigt hårda åtstramningspolitiken. Sen genomför de ju reala deprecieringar, och det finns ingenting som säger att lönerna ska börja öka igen i samma takt som tidigare. Det är tvärtom ganska osannolikt med det efterfrågeläge som är. Fler frågor i publiken? Jag har först en väldigt, jag är Staffan Schartner, jag har först en väldigt kort frågeställning som är lite mer komplicerad. Den första handlar om 1500-talet och framåt. Var inte den tiden en sorts valutaunion när vi alla höll på med lucidorer och annat? Och den andra frågan, jag kom lite sent så jag kanske har missat någonting, men EU brukar ju avancera i sina mest kritiska stunder. Man måste ju konstatera att till exempel Tyskland är en
stat som består av 15 stycken väldigt olika delstater som ändå fungerar tack vare en ändå långtgående politisk integration. Skulle det vara möjligt att man kom vidare genom att låta Europa federaliseras så att vi faktiskt lär oss ta ansvar för varandra på allvar? Är det någon som egentligen har ett svar på den första, eller kan vi hoppa över den? 1500-talets eventuella myntunion eller annat. Ska vi... Ja, vi kanske inte ska gå tillbaka till 1500-talet. Vi har ju haft allehanda försök under de senaste 500-700 åren. Och de har antingen drivit fram en stat eller spruckit. Och då kan man säga att du kanske är på rätt spår, att med en rejäl centralisering så kanske man kan reda upp det här med en ordentlig transfereringsunion där man betalar. Och då ser man ju direkt att om man har det, då måste man också ha centralt beslutsfattande på en massa andra områden, för annars så blir egentligen hela systemet moral hazard. Det är egentligen det vi har nu, att ingen tror att man skulle råka illa ut om man gör si och så. De måste ju ändå i sista hand ställa upp och sånt där, och det tror jag ligger fortfarande i systemet. Och det var väl Lars som efterlyste därför att det måste göras klart att nu blir inga mer bailouts, så att säga, om man nu lyckas övertyga om det. Men då ser du samtidigt detta att ja, då... Du säger uttrycket EU brukar gå framåt i kriser. Gå framåt betyder just att makten flyttas till Bryssel. Och när man har kommit nog långt på den punkten så har man stäckt det som vi kallar Europa. Och fått en sån där stor klumpig enhet där det nästan är omöjligt att ändra någonting man redan har bestämt. För allting blir acquis communautaire. Och då är det slut. Och det såg bra ut just när man höll på ett tag. Men jag menar att det att man går framåt i kriser, det är egentligen tvärtom. Det är då som Europa, det vi menar med Europa, undermineras ytterligare och snabbare. Och det är utomordentligt olyckligt. Ja? Till fråga två då. Alltså att visst har krisen tvingat fram. Hörs jag inte? Jo, alltså visst har EU-systemet förbättrats i vissa avseenden. Alltså det här rapporten som kom igår till exempel, alltså det här med en bredare makroekonomisk övervakning där man så att säga ska försöka identifiera obalanser innan de leder till statsfinansiella kriser. Det är ju en klar förbättring. Det hade varit bra om det hade funnits på plats tidigare. Att man lägger större vikt vid att länder nationellt ska införa budgetregler och så vidare. Det tycker jag också, alltså i den nationella lagstiftningen, det är också en förbättring. Bankunionen borde ha kommit egentligen först. Får man det, så det tycker jag också är en förbättring. Så man gör ju vissa saker som kan få systemet att fungera bättre i framtiden. Är det tillräckligt? Ja, det är jag tveksam till. Men visst tvingas det fram förändringar som kan göra att det fungerar bättre i framtiden än det har gjort. Problemet är ju att man är i en sån kris just nu, så man vet inte om man klarar sig igenom den. Jag kan inte låta bli att käfta med Nils lite grann i alla fall. Det här med institutionell konkurrens och flytta beslut till Bryssel. Alltså i en värld, nu tänker jag mer på då finansmarknader och bankfrågor och allt där. I en värld där allting blir allt mer inflätat i varandra. Där banker i ett land har affärer, mycket affärer med banker i andra länder, och en banks konkurs i ett land blir konkurs i ett annat land, så finns det ett behov av gemensamma regler som reglerar liksom det här samarbetet man har med varandra över gränserna. Och de måste liksom tas på någon sorts överstatlig nivå, och det finns liksom en stor nytta i detta. Så ja, lite sådär nyanserat i hur anti Brysselbeslut man ska vara, tycker jag ändå det kan finnas utrymme för. Nils, du är apostroferad och därmed tror jag att du får avsluta något i den här diskussionen precis som du får i boken. Då går vi till Vinesen. För det första så är det detta att jag talade om sån här flexibel integration, och när Per här säger att här krävs det nog samarbete på en högre nivå, så men då är det ju egentligen inte just EU, utan det är Basel eller Bank for International Settlements där vi skapar gemensamma regler och sånt där. Varför skulle just de här
28 staterna nu var de som vi verkligen måste få ett fast grepp om. Medan andra drivs gudomligen oskottade, så att säga. Det är någonting som är fel i tankegången där. Vilka bör vara involverade, och så tar man dem. Och sen vill jag påminna om att i de här, jag hann ju inte genom allting förut som jag sa, det kallas för komplementaritet mellan såna här olika åtgärder för att flytta makten till Bryssel. Om man bestämmer sig för att man ska ha en valutaunion, så kommer det ganska kvickt, det visar att om man har det måste man ju ha en bankunion, man måste ha en transfereringsunion, man måste ha, och det är det som skapar det här. Och ska man ha Schengen, det är bara att passera över gränsen, ja, men då måste vi nog ha en ordentlig övervakning på övernationell nivå utav internationell brottslighet och allt möjligt sånt där, DNA-registren och så vidare. Och så där håller det på. Och då hamnar man så småningom i att all makt ligger centralt. Det kallas Popits lag bland statsvetarna. Jag har läst på det här nu. Men det är en mycket olycklig utveckling. I länder som är federationer som USA, så finns det därför väldigt starka konstitutionella spärrar för att inte det här ska utlösas. I Schweiz, som ju inte är en federation utan en konfederation, så har man folkomröstningsinstitutet, så det där är nästan omöjligt att plötsligt ta några beslut i Bern och säga att nu gäller detta i Schweiz. Då blir det folkomröstning och det stopp. Det är deras konstitutionella spärr. EU har egentligen inga konstitutionella spärrar, och jag vet varför. Då tycker jag att vi kan tacka alla de inblandade författarna med en stor applåd, och stanna kvar och häng kvar efteråt. Stort tack från min sida. Gå hem och le.